i denna tidigare match får vi nästan säga. Daniel Örn tekar och tekar pucken tillbaks till de sina. Han får spela i ryggen och kan inte vända. Kampen fortsätter bakom Tingsrydmålet. Ja, det är mål i säsong. Första hockeyallsvenska mål den här säsongen. Nytt skott, Ljunggren, returen viktig och i mål. Den ligger öppen här efter Gunnarssons skott, returen. Nermarke där och vispar till och pucken går i mål. Så bra fart från Marklund, han är ändå inte först. Tar pucken av Lagerberg och så är läge. Åh, vilket avslut och vilket mål. Men som verkligen är ikväll när han kommer in här. Fint jobb. Marklund tidigare och vilket direkt avslut av Reinersson. Tingsryd ligger på och här kommer kvitteringen till 2-2. Kvitterat till 2-2 på det här sättet. Ja, det var precis som i första perioden. Ledningen höll inte längre för Östersund. Milan Fransson skjuter och sen är det spelare framför målet. Hoppet lever för bottenlaget. Jumbon Västervik som är reducerad mot Karlskoga i upptakten av tredje perioden. Tingsryd får den här möjligheten. Mål! Det är slarv. Hans sjätte mål, hans 16:e poäng. Så här gick det till. Skott från nära håll, svårt för Ljunggren och att Hansson att... Jansson. Bra spel in Jansson och det är mål. Östersund kvitterar. Här kommer Mönsjö. Först är det en räddning av Rydén, men returen in och det är 3-3. Hansson jobbar. Små marginaler där, tappar pucken. Tingsryd istället. Åh, det där är snyggt. Vilket mål av Kevin Ekman Larsson som tar med sig pucken snyggt på fotbollsmaner och sen avslutar. Sprätter upp den här pucken som han gör sitt tredje mål den här säsongen. Titta på det här, han förvandlar den passningen till det avslutet. Det är mottaget. Som varit mycket, mycket jämn. Det bestryker Gävle senast på efter förlängning. Matchen innan, förlust 4-3. Eller 3-4 då, hemma mot Västerås.